i helsike är det här? Snötäcket är mycket tjockare här. Så det är nog det som har isolerat. Så att det inte har fryst på samma sätt. Så jag tänker inte gå vidare här. Det är bara slask hela vägen. Och jag ska bort till den där udden där borta. Kan jag berätta. Men jag vågar inte gå rätt över. Och det har ju varit ganska kallt i 6-7 dagar och det är inte mer så att... Så då har vi inte frysit på tillräckligt mycket. Så jag får göra så att jag får gå efter kanten där borta och se om det känns säkrare. Så får vi göra. Ja, det är inte så långt kvar och isen känns klart stabilare här så att ska vi gå bra det här. Ja, det är bara att fortsätta. Oj. Kom hit. Ja, kom hit. Och hej på er. Min vovve är ute på lite egna äventyr här. Hej gubben. Ja, kom då. Du får inte springa bort. Nej. Han var ju nästan halvvägs ut på sjön här. Ja, som ni ser så står jag på säker mark. Jag var ute på lite eskapader här ute på isen. Men det gick ju bra. Det är en ganska rejäl camping på gång här. Jag ska vara ute ett dygn ungefär. Och det är kåtan som gäller med kaminen. Kaminen Elisa. Och kåtan jag har med mig det är ju en liten mindre kåta. Bergans Lavy 4.6. Och jag modifierade den här lite grann i våras. För att kunna köra den med kamin på ett bra sätt. Så det är lite mer bestyr med kåtan nu när jag kör med kaminen. Såklart. Så jag tänker sätta igång här på en gång och slå upp den. Ja. Så ni får hänga på här vart efter. Ja, arbetet fortskrider. Och nu är det hög tid att sätta fast det här värmeskyddet på kåtan.
Och det här värmeskyddet har jag tillverkat av ett 125 mm spirorör. Och det här är någonting som jag hittar på Byggmax. Ganska billiga grejer kan jag berätta. Och sen har jag smält på fästen här runt om hela vägen. Och det är de fästena som jag tänker fästa kåtan här uppe i toppen. Så. Och som jag sa, jag modifierade ju den här kåtan tidigare. Och det innebär att när jag kör den här på vintern med kamin, då blir ju själva kaminen och rökröret den bärande delen på kåtan. Det är det som är poängen med det här. Ja. Ja, simsalabim så var de på plats. De här remmarna då. Ja. Ja, jag ska gå vidare med resten av röret. Och det förhåller sig på det viset att det sitter en slangklämma här under. Och på det viset så kan jag reglera höjden sen på den här. Så den här kan jag justera steglöst sen. Så det där behöver man alltid justera in. Och som sagt var det är första gången jag kör kåtan nu. Med den här uppsättningen. Konstellationen. Så att, ja. Det ska bli spännande att se hur det fungerar det här. Ja. Oj, oj. Ja, jag kan berätta att kaminen är på plats. Och det var ju en del bestyr med det hela. Kan ju titta lite här. Då ska vi se. Så jag har ju fått lite sträckning på kåtan också. Spänt upp han lite. Och det ser ut så här. Hoppas ni ser någonting. Det är ju lite skumt här inne. Och det är väldigt stenigt och ojämnt här. Jag vet inte hur mycket det syns men det kan jag försäkra att det är. Det är flera stora stenar här som jag fick hålla på och lirka och skruva lite där på kaminen för att få den hyggligt på plats i alla fall. Men det är ju inte sällan det ser ut så här när man är ute så att det får ju gå. Ja. Jag kan säga att själva rökröret här är inte 100% rakt. Men jag tycker ändå att det är fullt acceptabelt i alla fall. För som jag sa, det är ganska ojämnt där. Och jag fick dit kaminen precis mellan ett par stenar där. Så att det blir jättebra. Ja, det ligger väl till hands att säga äntligen. För nu är det nästan klart allting här. Med kåtan och det övriga runt omkring.
Och det är lite bestyr, i synnerhet när det är den här lite tyngre vintercampingen. Och det är första gången jag kör den här konstellationen med kåtan. Med kaminen. Så det tar ju en stund innan man har justerat in allting och fått det på plats. Ja, det är ju inte bara grejer som ska upp utan det ska ju fungera hela natten också, såklart. Men det ser riktigt bra ut allting tycker jag. Ja, så jag ska gå vidare med lite käk. Jag är ordentligt sugen på lite mat nu så att... Ja, som jag sa, det är ju lite käk på gång. Och jag har ju dragit med mig det här lite tyngre artilleriet, det får jag säga. Och det här är ju det här bensinköket, Optimus 111B. Och ett riktigt stadigt lådkök. Men det här är verkligen grejer som har sina förtjänster. I synnerhet på vintern. Riktigt tunga, stabila grejer. Pålitliga. Funkar alltid. Ja, då har jag fått både mat och kaffe. Det var ju inte helt fel det där. Och jag har hållit igång hela dagen så jag känner att det pockar lite grann och hoppa in i kåtan och redan nu slå fyr på kaminen. Jag kan säga att klockan är ungefär 5 på eftermiddagen. Men skymningen har ju fallit så att det är ju ändå ganska mörkt. Men som jag sa att det skulle kännas skönt att redan nu slå fyr på kaminen och hoppa in i kåtan här och ha det lite skönt. Ja, så vad väntar vi på? Säga annat än att det råder en stor trivsel inne i kåtan. Jag tänkte unna mig en liten snaps. By the fireside. Får jag inte vara för nära här så jag sätter fyr på flaskan. Det är ju starka grejer det här. Jag fick en liten julgåva av min syrra och hennes man. Och då brukar jag få en flaska whisky. Eller en sån här flaska med något annat gott att dricka då. Och den här gången så blev det snaps då. Anis och fenrot. Nu ska
ska vi se. Snart på gen där lilla. Ja, hej och hopp. Då ska vi se. Den är värd en repris, det kan jag lova. Det är man väl fanken värd när man har hållit igång hela dagen här. Ja, det tycker jag. Oj. Ja, hej. Oj, så då ska vi se. Sådär. Jag ska ta lite kaffe som ni förstår. Slänger på. Ja, det kokar ju nästan alltså. Och lilla Elisa här, hon sköter sig väldigt bra. Hon spinner på riktigt fint. Sådär, nu ska vi se. Bort med dig då. Oj. Tänkte jag skulle unna mig lite kaffe också. Såklart. Så, nu ska vi se om den där står tillräckligt stadigt. Ja, det där går. Det tror jag på. Oj, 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 oj. Så. Jättefint. Sådär. Ja, som sagt, hon har skött sig väldigt bra, lilla Elisa här, kaminen. Och jag kan berätta att det är ungefär 6 minusgrader ute. Och här där jag sitter är det ju väldigt varmt när jag sitter så här nära. Men rent allmänt inne i kåtan ligger det väl på drygt 15 plusgrader ungefär. När man sitter ner så här. Ovanför här blir det ju väsentligt varmare kan jag säga. Ja. Men det var inte så länge sedan jag drog igen dörren. I och med att jag har ju lackerat den här. Man får bränna ur den ganska länge innan de här ångorna försvinner. Det luktar ganska ordentligt till att börja med här. Men det är fullt normalt, det blir så. Det var lika med den förra kaminen. Får man bränna av någon timme ungefär innan det lägger sig. Sådär. Jag har ju en ganska stor kasse med ved med mig. Och den körde jag ut för ett par dagar sedan. Och ställde den under några buskar på andra sidan sjön då. För jag kunde inte ta alltihop på pulkan. För det blev alldeles för instabilt. Jag testade det. Och köra lite med den här stora vedpåsen ovanpå packningen. Men det gick inget bra. Dels då behövdes det inte så mycket för att pulkan skulle välta. Och så var det väldigt tungt att dra också. Det går väl an om det är rent flakt bara och lite snö, då funkar det ju då. Men så fort det blir lite motlut eller lite djupare snö så blir det väldigt tungt. Kan ni titta runt lite här så får ni se hur det ser ut. Här ligger Singo. Han har snott min sovsäck kan jag berätta. Och sen har vi skafferiet här skulle man kunna kalla det för. Lite kokbestyr och ja, lite av varje då. Ja, så. Här står ju kaminen. Ja, och som ni ser har det börjat smälta undan ganska ordentligt här också. Inte alls så mycket is och snö runt. Ja. Så runt själva kaminen här är det ju helt rent nu. Jag har smält bort alltihop. Det är ju lite här när man närmar sig kanterna på kåtan. Där ligger det ju fortfarande lite is och snö kvar. Och om det är någon som undrar hur varm den här blir.
349. 347. 375. Det beror lite på vad jag mäter. Men omkring 370 grader ligger själva kokplattan på. Ja, det är läge att grilla ett par korvar. Och jag plockar med mig ett par bratwurst. Jag tänkte att jag skulle köra dem på firebox med grillgallret. Ja, det kan ju vara trevligt. Ja. Då ska vi se. Kaskar vi på lite grann. Sådär, lite lagom. Och pang, bom. Sådär. Ja, full fart. Ja, jag kan berätta att vi har fortfarande ett ihållande snöfall. Jag vet inte om ni hör det där. Det är liksom ett sånt där riktigt nålregn som faller mot tältduken. Och angående kaminen, Elisa, så fungerar den väldigt fint. Och den brinner väldigt bra oavsett om man har luckan öppen eller stängd så att säga. Det gör den. Men jag kan säga att bäst verkningsgrad det har kaminen om man drar igen luckan. Och det beror förmodligen på att det är ju mer av luften som drar in i de här undre portarna då när man stänger luckan. Så att man får liksom en luftström underifrån. Och då får man upp temperaturen på kaminen helt enkelt. Jag märker att det blir en skillnad om man stänger luckan. Men den fungerar väldigt fint oavsett om man kör med öppen eller stängd lucka så att säga.
Det gör den. Så den lilla fältkaminen Elisa har hållit ställningarna väldigt bra här inne i kåtan. Det får jag säga. Drick ur ditt glas, i döden på dig väntar. Slipar sitt svärd och vid din tröskel stå. Bliv ej förskräckt, han blott på gravdörren glänta. Slå den igen, kanske en på ett år. Movit din lungsot den dag dig i graven. Knäpp nu oktaven. Drick ur ditt glas, se döden på dig väntar. Slipar sitt svärd och vid din tröskel står. Bliv ej förskräckt, han blott på gravdörren gläntar. Slår den igen, kanske en på ett år. Movit din lungsot, den drar dig i graven. Knäpp nu oktaven. Stäm dina strängar, sjung om livets vår. Stäm dina strängar, sjung om livets vår. Ja, jag kan berätta att klockan närmar sig midnatt. Men trots det så är ju stämningen sky high här inne i kåtan. Det kan jag lova. Ja. Och det har ju inte skett några större förflyttningar här inne, utan voven ligger kvar på sin plats och sover helt enkelt. Tacka för det. Det är ju jättegott här inne. Här inne är gudalikt att vara, som man säger. Det är ju väldigt skönt. Jag kan också berätta att jag börjar få lite ont om batteritid, så vi kör lights out in från kåtan och väl mött igen imorgon bitti. Natt i natt. Ja, hej på er. Ja, det är ju hög tid att göra ett litet avslut på filmen. Och jag kan berätta att jag har ju redan lämnat sjön. Och jag gör det här lilla avslutet hemifrån istället. Jag hade ingen kraft kvar i min kamera längre, i och med att batteriet gav upp. Och jag kan säga att det är ju 2 dagar sedan jag lämnade sjön och nu är det barmark här igen.
Så den snön som var, den har regnat bort. Och det blev ett ganska ordentligt väderomslag redan under sena kvällen där, natten, när jag var nere vid sjön. Och jag gjorde ju så att jag tog en helt annan väg hem också. För det var alldeles för osäkert att ge sig ut på isen igen. Och den väg jag tog mig hemåt på, den är ju lite tyngre så att säga. I och med att jag har pulka och så, men å andra sidan helt säker. Och det är ju inte fel. Men summa summarum, det var ju en väldigt trevlig camping det här. Även om det ska sägas att det är ju en camping av lite mer krävande natur. I synnerhet om man är ute själv som jag är. Det kan ju ha sina fördelar att vara ett par, tre personer i alla fall. När man kör en sån här lite tyngre vintercamping. Och det har ju också sina förtjänster, inte minst när man eldar på natten. Att man kan elda lite i skift och så då. För det är ju ofrånkomligt, om man ska ha det varmt och skönt i kåtan så får man ju sitta upp och elda då. Även om det också kan vara väldigt trevligt såklart. Och som vanligt ett stort tack till er också för att ni var med mig här nere vid sjön en stund. Men det kommer väl fler på hit här ute från Dalaskogarna vad det lider. Så jag får tillönska er också en god jul och även ett gott slut på året. Och väl mött igen år 2018. Ha det fint. Hej så länge. Oh,